ett effektivt sätt att beskriva krafter är att använda sig av vektorer. Och en vektor är en storhet med både riktning och storlek. Om vi tittar på den här pulkan så ser vi en person som drar i den pulkan. Och då är det här snöret som påverkar pulkan med en kraft. Och den kraften kan vi illustrera med en vektor som vi då visar med hjälp av en pil. Och angreppspunkten då hittar vi precis där snöret håller i pulkan. Och riktningen följer naturligtvis snörets riktning. Den här pilen som vi nu kallar för F från engelskans force, den visar både kraftens riktning längs snöret och också storleken. Där längden på vektorn avgör storleken eller visar storleken på kraften. Och vill man vara noggrann så kan man införa en skala. Säga till exempel att den här längden motsvarar en kraft på till exempel 10 newton. Vilket innebär att den där kraften skulle vara ungefär 20 newton. Även när det gäller tyngdkraft så kan vi illustrera den med hjälp av vektorer. Om jag till exempel hänger en kula i ett snöre så verkar gravitationskraften på den här kulan på alla små delar av kulan. Men istället för att rita ut alla de här små vektorerna så för jag samman dem till en enda stor kraft som jag kallar för tyngdkraft och som då angriper i föremålets tyngdpunkt. Så istället för alla de här små gravitationskrafterna så har vi en enda stor gravitationskraft, det vill säga tyngdkraften. Den angriper i tyngdpunkten som finns i föremålets mitt om det är symmetriskt. Men om den här kulan hänger stilla så måste det finnas en kraft som motverkar tyngden och den måste vara riktad åt andra hållet. Den kraften kallar jag nu för snörkraft. För att veta hur lång den ska vara så börjar jag med att rita in lodlinjen. Och lodlinjen i det här fallet ska gå genom tyngdpunkten. Snörkraften då, den ska vara lika lång eller stor, det vill säga 2,2 cm, men riktad rakt åt andra hållet. Och då tittar vi återigen på angreppspunkten. Den hade där och snörkraften ska vara 2,2 cm och riktad rakt uppåt. Den symboliserar nu med S för snörkraft. Ibland brukar man också skriva FS. Medan tyngden brukar få bokstaven G som symbol. När det gäller att rita ut sådana här krafter så kan man ofta ta hjälp av just lodlinjen. Om vi till exempel har en skylt som hänger i ett tak. Den här skylten hänger i två stycken snören nu. Från taket på det här sättet. Om jag ska rita ut krafterna som verkar på den här skylten så brukar man börja med gravitationskraften. Som vi ritar från tyngdpunkten som befinner sig i mitten om föremålet symmetriskt. Och symboliseras med G. Och då ser vi både riktningen och storleken på tyngden. Och vi har skalan där borta. Om det här föremålet är symmetriskt och de här snörena angriper skylten lika långt ifrån lodlinjen som går genom tyngdpunkten där, alltså avståndet därifrån till dit, är lika stort som därifrån till dit. Då är snörkrafterna som är riktade uppåt lika stora i de här två snörerna. Och längden avgörs av längden på tyngdvektorn. På det sättet att jag mäter tyngdens vektor som är 1,2 cm. Och då ska de här två krafterna vara lika stora. Det vill säga, och de ska vara hälften av tyngden. Det vill säga 0,6 cm. I varje snöre. Och då har vi kraft nummer 1 och kraft nummer 2, det är snörkrafter. Och då har vi ritat ut de krafter som verkar på skylten. Om nu det här snöret går av, då kommer skylten att hänga snett. Och då kan man återigen ta hjälp av lodlinjen för att se hur den kommer att hänga då. Då börjar jag med taket igen. Och så har vi ett snöre kvar. Sen ska skylten hänga i det snöret. Men för att veta vart den skylten ska hänga så ritar jag in en lodlinje som följer snöret. Och det som kommer hända då är att den tyngdpunkten kommer att förflytta sig till
till att vara precis på den här lodlinjen. Då börjar jag med att rita ut tyngdpunkten. Och sen kommer skylten att hänga snett så att tyngdpunkten hamnar på den här lodlinjen. Det vill säga skylten kommer att hänga på det här sättet. Där tyngden då verkar från tyngdpunkten. Och snörkraften, eftersom vi bara har ett enda snöre, så måste snörkraften från det snöret vara precis lika stor som tyngden, är riktad åt andra hållet nu. Om vi istället har sneda krafter, då blir det lite lurigare, men då kan vi ändå använda oss av den här lodlinjen. Och har vi sneda krafter får vi utnyttja det som kallas vektorparallellogram. Om vi tänker oss att vi har ett tak igen och så har vi en kula som hänger i det taket. Och den här kulan, den hänger i två stycken snören. Ett som är riktat snett åt det hållet och ett som är riktat snett åt det där hållet. Om vi nu ska rita ut krafterna som verkar på den här kulan, så börjar vi med tyngden. Och tyngden har vi tyngdpunkten. Den är riktad rakt neråt. Sen har vi två snörkrafter. Den ena är riktad uppåt höger och den andra uppåt vänster. Och för att veta hur långa vi ska göra de där två snörkrafterna, så kan vi börja med att rita in lodlinjen som går genom tyngdpunkten. På det sättet. Sen parallellförflyttar jag tyngdvektorn. Och tyngdvektorn är 1,6 cm lång. Och då parallellförflyttar jag den rakt uppåt. Jag vrider inte, utan jag bara parallellförflyttar. Och placerar den längs lodlinjen som gick igenom tyngdpunkten där. Och det är det som är det finurliga med vektorer och gör dem så effektiva. Att vi får parallellförflytta dem. För att sedan få tag på snörkrafterna, så parallellförflyttar jag riktningarna som snörerna är i. Och den första riktningen parallellförflyttar jag tills där tyngdvektorn börjar nu, efter jag har parallellförflyttat den. Den riktningen ritar jag in där. Och så gör jag samma sak med den andra riktningen. Parallellförflyttar tills jag kommer till där tyngdvektorn nu börjar. Och då ser vi att jag har fått ett litet parallellogram där som nu kallas för ett vektorparallellogram. Därför att när jag ritar in snörkrafterna, så ska den ena kraften vara riktad längs det ena snöret på det sättet. Och storleken eller längden då på den vektorn ska vara fram till den parallellförflyttade riktningen där. Där hittar vi F2. Och den andra snörkraften i det andra snöret hamnar längs det snöret. Och längden ser vi precis till den riktningen som vi hade parallellförflyttat därifrån. Och där hittar vi som F1. Och då har vi fått tag på både riktningarna och storlekarna på F1 och F2, de här snörkrafterna. Avslutningsvis ska vi titta på det som kallas normalkraft. Och då har vi ett, där vi kan tänka oss, en låda som står på ett golv. Om den här lådan står stilla, så ska jag nu rita ut de krafter som verkar på den lådan. Och då är det alltid bra att börja med tyngdkraften som går från tyngdpunkten riktad rakt ner mot jordens mitt. Den kallar jag för G. Men nu finns det kontaktkrafter mellan golvet och den här lådan. Och de kontaktkrafterna från golvet på lådan, det har vi egentligen en massa små krafter som motverkar tyngdkraften, och de är riktade precis rakt uppåt. Men de här sammanför man nu till en enda kraft som då ska motverka tyngdkraften. Och den kraften kallas nu för en normalkraft. Den ska också gå rakt igenom lådans tyngdpunkt från golvet, det vill säga kontaktytan mellan lådan och golvet, genom tyngdpunkten och vara lika långt som tyngden. Då måste vi kolla hur lång den är. Den är 2,3 cm, och då ska också normalkraften vara 2,3 cm. Men motriktad, och den kallar jag för N. Och den kallas för normalkraft därför att den är riktad i 90 graders vinkel mot kontaktytan där. Och kontaktytan tänker jag mig som golvet.
Ordet normal kommer då från matematiken, där om vi har en linje L1 som skärs av en linje L2. Om den där linjen L2 är 90 graders vinkel emot linje L1, då säger man att L2 är en normal till L2. Alltså under förutsättning att det är 90 graders vinkel emot dem. Och eftersom normalkraften är riktad i 90 graders vinkel mot golvet, så kallar vi den för just en normalkraft. Och den kraften är lika stor med motriktad tyngden.